Ja, Jan-Åke, vi står här nu utanför bygget och 11 mars idag. Ni är ett skede där det händer ganska mycket, eller man kan se synligt, synliga skeden om man säger så. Ja, det stämmer. Vi är igång nu för fullt att montera skalväggar i del 2, den här kulvetgången som vi har snett bakom oss. Vi håller även på över fläktrummet, har vi lagt plattbalagen färdiga och håller på att armera upp dem och ska gjuta första delen där imorgon den 12. Samtidigt håller vi på med hus 5, håller vi på med grundläggning och fundament till plattan som ska vara där. Vi håller även på att schakta upp för del 4, arkiv och övriga källarutrymmen. Så det är vad som pågår för tillfället här. Vi kan väl berätta, bakom ser vi oss här att ni håller på att värma in i fläktrummet. Du kan väl berätta lite om det, varför ni håller på? Ja, vi värmer upp själva fläktrumsdelen och framförallt betongstommen nu, för att när vi gjuter i skalväggar samt när vi ska gjuta på plattbelag så vill vi att den betongen ska vara så varm som möjligt för att få en snabbare process att få igång betongen till att brinna som vi gjuter med. Så det är helt enkelt att värma upp själva betongytorna som finns vi ska gjuta emot. Och jag ser härifrån i alla fall att ni har en värmare. Har ni någonting någon annanstans ni också hjälper till med, eller är det bara den här enda värmaren som man ser synligt här? Nej, vi har två värmare. Vi står in i andra änden av fläktrummen. Så vi kör med två dieselvärmare. Plus att vi har elkablar som ligger ingjuta med som vi har igång för att värma upp ytorna. Vi kan ju skilja en viss nivåskillnad på plattbärlaget här också. Du kan väl berätta hur ni har tänkt er att bygga? Ja, om man tittar över fläktrummet så har vi den lägre delen på plattbärlaget kommer då agera utanför huset. Så det kommer bli en markyta över den som vi då kommer lägga tätskikt på. Och sen fyller vi på med de jordmassor eller singelmassor, vad det nu ska vara för någonting på ytskiktet utvändigt. Sen om man tittar på den högra delen, den kommer bilda golvet inne på huset som det heter där borta. Så det blir en färdig yta som vi sen, så vi kommer upp i rätt nivå till huset. Så här kommer man inte se, fläckrummet kommer man inte se från marken sen när det är färdigbyggt, utan den kommer vara ligga undangömd om man ser under gräsmatta. Ja, den kommer alltså hamna i innergården helt och hållet, så den kommer inte synas någonting utan den. Utan det enda man kommer ha synligt där, det är två stycken stora fläkttorn som kommer upp genom fläktrummet. De kommer synas in på gården sen. Du kan väl, Jan-Åke, berätta lite kort vad ni håller på att bygga här bakom då, gången i... Det här är alltså kulvetgången som ska då försörja husen med installationen. Så här kommer, den här bygger man enbart för att vi ska kunna komma ut med ventilationsaggregat, sprinkler och dylikt till respektive hus. Så alltså vi kommer försörja hus 6, vi kommer försörja hus 1 och 7 med denna kulvetgång. Så den är enbart till för installationsuppbyggnad helt enkelt. Du ser, det sticker ut massa dubbar i väggen där. Ja. Det var att de hade inget upplag för plattbärlaget där borta. Så vi ska tjocka på den väggen. Ja, okej, ni gjuter på lite tjockare väggar. Okej, okej. Men det blir ingen... Blir någon trappa där eller? Det måste nästan... där man ser där brädorna står ska det sågas upp ett hål. Ett dörrhål som man kommer in i befintlig källa. Ja, okej, okej. Står vi här. Det är fundamenten till hus 5. Jan-Åke, berätta lite om de här gjutningarna som ni har gjort här. Det är ju så här att i och med att vi bygger med en trästomme så får vi en väldigt lätt konstruktion på husen här. Och därför får vi gjuta sådana här kraftiga fundament för att hålla fast huset i backen så det inte lyfter helt enkelt. De här fundamenten är gjutna nu, de här rymmer ungefär 14 kubik betong. Så det är rejäla klumpar vi har gjutit här. Och sen på de här armeringsstickan som kommer upp så kommer man gjuta ytterligare en liten betongklump där vi då sätter fast själva bultgruppen som man sen bultar fast pelare och balk i trästommarna. Vi kommer även lägga ett tätskikt emellan den här stora klumpen och den lilla vi gjuter för att då minimera att vi får fuktvandringar upp i plattan. Så det, och även för att det inte ska bli en längre uttorkningsförmåga, utan då skiljer vi av helt enkelt det här ifrån. Så det blir tätskikt mellan de här två betongklumparna. För det är ganska viktigt att man inte får just den här som du nämner, fuktvandringen mellan betong och betong. Nej, det har ju alltså, uttorkning blir ju kolossalt lång tid då, i och med att vi har så stora fundament och så mycket betongvolym så att säga. Så det,
ju grundare betongkonstruktionen är, desto fortare utåkning har du. Betongklassen som ni har använt, eller betongen som ni har använt och gjutat med här då? Ja, vi gör ju så här nu, i och med att vi gjuter vintid så brukar vi gå upp i klass. Just bara för att inte få en frysning in i betongen. För jag har fortfarande hyfsat kallt om nätter och vi vill då att inte det ska frysa sönder. Så vi går upp i någon klass för att få igång processen i betongen snabbare. Använder ni någon värmegrejer här, till exempel kablar i betongen eller någonting för att öka eller få det fortare att brinna? I de här delarna har vi inte använt någonting mer än att vi har en uppvärmning av ytan vi gjuter emot, men ingenting annat. Och nu befinner vi oss på en nivå där ni anser att ni inte behöver ha gjutna väggar längre, utan ni kommer köra från den här nivån uppåt, så kommer ni köra skalväggar helt och hållet, eller? Ja, det stämmer. Nu är vi alltså över grundvattennivån, så här ska vi inte ha något vattentryck på väggarna. Så här kan man säga, här blir det en traditionell platta på mark som vi sedan monterar skalväggar på helt enkelt. Så nu står vi här där framtida arkivet ska stå. Bakom mig har vi även då plattan som bildas över rummet. Ja, så står vi här inne i smeten kan man säga. Med de stora stämpeln och alltihopa. Ja, det stämmer. Vi står här inne i fläktrummet nu och vi har ju valt att jobba med torn istället för att dels har vi sådana höjder vi ska lägga upp bockryggarna på, och det är ju en säkerhetsaspekt där man jobbar med tornen, och har man enkelstämt så blir de så väldigt tunga att hantera. Så de här bygger vi helt enkelt, de bygger vi uppe på backen, så lyfter vi ner dem med kranen och sen lägger man i bockryggarna med kranen. För här är vi uppe på 5-5,5 meters höjd och det blir jobbigt om man ska hantera det med enkelstämt helt enkelt. Hur många sådana här stämptorn har ni här? Har du koll på det? Nej, det har jag faktiskt inte. Det har jag inte räknat hur många stämptorn det är. Men det är en hel del, och framförallt är det väldigt trångt. Att vi behöver köra med saxlift här ner samtidigt som vi håller på med dessa tornen. Så det blir lite trångt och bökigt att komma fram. Men det blir bra när allting står på plats. Vad ska man säga om man är i nästa byggskede här för er då? Ni ska gjuta uppe på taket här och då måste ni låta stämpeln stå kvar ett antal dagar och så vidare. Ja, det stämmer. Vi beräknar här ungefär att 20 dygn efter vi har gjutit plattbelaget färdigt så ska vi kunna börja riva stämpeln och, eller de här till stämptornen. Sen har vi en säkerhetsstämpling som står kvar ytterligare säkert en 10-15 dagar. Så jag räknar med här ungefär efter påsk att vi ska kunna gå ner och riva väck de här stämtornen och få ut dem ur fläktrummet. Sen nästa steg är att ventilationsinstallatörerna börjar dra sina kanaler för att komma då ut ur fläktrummet. Och det kommer ske ungefär 14 dagar efter påsk att vi släpper in dem. Jag har lagt märke till att det är lite håltagningar här och där i väggarna också. Det är förblivande. Ja, det är ju så att det är mycket formstagshål och grejer som vi ska laga igen här. Det är mycket lapp och lag så att säga som kommer bli. Och sen kommer man ju då justera och måla ytorna på det sen. Så det tar några timmar att justera till alla de här betongytorna sen.